Nå jävla skelett med guld armor, nu, okej. Okay. Och en creeper där, jag vill inte dö av er, så... Låt mig vara creeper, jag går på skelettet, inte dig. Ah, Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay. fly! Alltså om han sprängs i min rygg, då blir jag galen. Sprängs inte i min rygg. Men fuck off, nu flyr jag! Jag måste lite lyser, måste lite lyser. Det kan vara lava, det kan vara värdelöst, men ändå. Nej, yeah. nej. Yeah. bort! Yes! Jag är creepern avf... Ja, de är fortfarande efter mig, såklart. Okej, okay, det är lava där, det är lava där, fuck it Jag tycker inte om det här stället, det är lava och snö, kom igen, överallt, det är det enda som är Och en creeper, och en creeper till, yep, perfekt! Och en zombie, ja, jag tycker verkligen om att vara på de här ställena, mitt i natten, herregud det oh, nej, en sån där jävel också! Det var någon som skrev att om man går ner i vattnet så försvinner de där, så tack för det här tipset, så jag måste nog springa mot vattnet utifall att eh, okej, okay. någonting träffade mig, och vad fan, en spindel också! Oj, mitt svärd är snart slut också, det är snart förstört. Får, hjälp mig! Gör något Gör något, får! Okej. Okay. Jag tänker stanna här en stund. Jag tar det väldigt lugnt här en stund. <laughs> Herregud, så det creeper överallt på den här jävla ön, eller land, vad vi nu ska kalla det för egentligen. Det känns som en jävligt stor ö, men... Creepers överallt, och zombies och... Ja, oh, där har vi en creeper, yes. Jag ska döda dig i alla fall zombie. I will kill you zombie. Det känns som att man tappar liv snabbare när det är kallt. Jag vet inte om man gör det. Det känns som att man gör det i alla fall. Eller ja, tappar mat snarare. Så vi borde äta äpple, äpple. Sådär. Fick vi inte fullt liv av det här? Men fuck it. Då hade ja, vi nästan fullt i alla fall. Spelar inte stor då. Okej, okay, så behöver göra ett nytt svärd. Vi har ju massa sten så det är bra. En crafting table dock. Samla lite mer träd när vi ändå håller på.. Lite mer träd! Vi ska nog fortsätta med flotten alldeles strax, för jag tänker bara små småstanna på vissa ställen Det här stället verkar inte så jävla bra där heller Så jag tycker vi drar, drar vidare helt enkelt Jag måste nog använda mitt lilla crafting table, så vi kan göra.. Båt, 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 båt Vi gör ett par stycken chef nej vi har nästan fullt inventory Kom igen crafting table, du måste få plats så. Finns det något vi kan kasta som är värdelöst? Vi slänger bort det där. Det där. Varför ska vi ha ruttet kött för? Det är helt värdelöst. Fick jag, fick jag upp allt igen som jag inte vill? Nej, okej okay, bra, de åkte iväg. Så, båt. Hoppa på den igen, bort från den här skiten. Såja, den gick knappt framåt i början. En segstartad båt där. Jag måste verkligen uppgradera. Det, det är någonting jag måste göra. Jag kan inte ha de här gamla sega Eh, okej, okay. undrar vart vi ska nu? Så det känns som att det går land... Det här är verkligen ingen ö. Okej, okay, vi kan ju antingen åka dit bort, och bort från all snö. Det känns ju... Jag tycker inte om snön. Jag vet inte, det känns... Tomt, kallt och ensamt på något sätt där borta. Okej, okay, här har vi ingenting förutom lite bumble vad fan vi kallar det där för. Hmm, jag vill åka hit på sig ja, vi tror vi åker till den här. Det kommer bli mycket coolare. Nej! Jag råkade hoppa på båten också, men fuck! Vad händer? Okej, okay, okej. Okay. Åh, båt Det där var helt CP. Jag typ slog in båda spakarna. Okej, okay, båt. Vänta. Glid inte väg nu. Det här är för fan man över bord! Pirat över bord. Kapten över bord. Herregud. Jag var så fail. Är det snö under? Eller är det sand? Det är sand Ser, ser lite ut som snö, måste jag säga Kom igen nu Jaha, det är för att jag har den där? Ja men riktigt nu, fan vad segt det var Okej, okay. nu ringer man över bord längre. längre Sådär, då fortsätter vi Vi måste över hit, det känns bra här. Det är i alla fall, Jag ser ett träd i alla fall, lite sand, gräs Det känns för bra bara, <laughs> det gör det. det! Känns riktigt bra och blommor också, det känns, nej det här är mycket trevligare Titta, välkomna när man bara hallå! En spindel som är psykstört då där också, kom i... kom igen spindel! ja, jag får väl döda er två, förutom det här så känns det väldigt välkomnande där Kom igen, kom igen era fucking zombies spindlar Vad ska ni göra mot mig? Ni kan inte göra någonting, kom igen ni blir ägda! Fan, MLG Minecraft här alltså Så vi får... Skulle behöva lite mer kött dock More meat Okej, okay, där är ju mitt, Aha, det var ju inte alls långt ifrån Ah, ja, mitt hus! Vi åker runt en cirkel här känns det som Okej, okay, vi har en ko där, den ska vi ha Hallå zombie, läget? Nej, fuck, fuck, det meningen, meningen, dö! Dö! Yes! Är det bara, jaha, där är det bara vatten Det som är som en liten mini, det är, det är korna och grisarna som får ett pool det där typ Hallå ko? Jävlar här, ge mig all mat, all mat! Ooh, uh, hej lilla häst, hur är läget? Jag måste tyvärr döda dig också. Döda dig, döda dig! Skit i dig häst, dö! Jävlar vad djur det fanns! Åh oh, nej spindel! Spindel! Låt mig vara spindel! Bort! Yes. Okej. Okay. Höna kan vi slå ihjäl också. det där, vi lever 24 också. Vi behöver yta äta. Så, kan vi äta den där rå också. Fan vi verkligen, alltså man behöver verkligen grilla det, det är tio gånger bättre. Sådär, vi dödade dig också Hanna. Än så länge har vi inte gått så bra med vårt båtäventyr känner jag. Vi har inte hittat mycket alls. Hmm. Det finns ju dock grejer där borta, jag tror vi tar båten och drar dit. Kom igen, kom igen. Så när vi har ju fan två båtar med vilket är asnice Läder Men vad var det som slår mig nu? Oh fuck! var kom du ifrån? Herregud, jag visste inte att du ägde den här ön Kom igen då, kom Åh, oh, jag kommer aldrig kunna träffa honom Nej, fuck you, jag drar, jag drar! Jag tänker inte dö av dig, jag tänker inte dö av dig jag tänker inte dö av dig, Tyvärr, men jag måste åka iväg, jag är en feg prat just nu Åk! Åk! Vad väntar du på? Så! Shit! Ah, jag tänker inte dö av någon jävla Robin Hood-wannabe med guldarmor, aldrig i livet. Hmm, vad finns, vad kan finnas här bortåt då? Jag tror det drar en bit hit bort. Nu Just nu är jag utforskar jag bara till 100% det här, för försöker se så mycket som möjligt utan själva världen då, så att säga. Förhoppningsvis stöter vi inte på några psykfall mer, för det, här var, det här var ingen kul. Det Där har vi nyss varit tror jag. Jag tror vi kan åka mer om vi åker längre framåt hit kanske Nu går egentligen solen upp med, det har jag verkligen hoppas på en ganska bra stund här Så behöver vi nog så vi kan få upp liv också Sådär Vårt båtäventyr igen! Man är så jättestöddig när man är på båten, hoppar av på ön, när man skiträdd på en gång Det är lite så det är tycker jag, såhär, nu bara Fan, jag är på båten, jag har det där. Inga problem med någonting Hoppar på ön, blir ägd av en zombie typ, så det är sånt som händer antar jag Okej, vi borde se lite hit bort vad som finns Om det finns något nice eller icke Sen borde vi dra tillbaka till vår lilla miniö som vi äger istället, där vi har ett fint, flott hus och vi kan sova gott och inga zombies kommer äta upp mig liksom, det känns mycket bättre Och vi ser, först ska jag kolla där borta vad det finns där, det känns, jag vet inte, det känns, det känns dimmigt och det är någonting coolt med den Ska vi se Säg att det finns nån de bra, kom igen! Iallafall ett stort träd och sen lite mer träd så det känns bra. Det är träd överallt men fan, lite positiv måste jag vara, eller hur? Jag måste liksom... ser det från den ljusa sidan helt enkelt, det kan ju vara nån bra. Så vi utforskar lite här, sen drar vi vidare hemåt tycker jag. Ja, hejdå robot Okej, okay, det här ser ganska lovande ut ändå. Jag tar fram med yxan, hugger lite mer träd kanske. Nidmord ja. Så Sådär. Okej, okay, så vi har lite mat här, vilket är positivt. Hallå ko, cool. läget? Låt mig döda dig. Perfekt. Kan vi äta lite mer. Vi måste få upp livet ordentligt där. Så. Ska vi se vad det finns mer för roliga saker här. En gris finns det. Jävlar vad hundar det fanns här! Herregud. Åh, här har vi öken också. Vi kanske ska hitta ett här tempel igen, som är väldigt dödligt men... Det finns ju bra grejer i templet, så länge jag liksom missar all TNT och håller utkik för fälgar så kanske jag klarar mig. Ska vi se. Öken, öken. Öken, det känns så tråkigt att gå här. nu. Det är liksom bara sand, det är i och för sig en öken men då, Det är sand, kaktusar och inget mer. Nu slipper jag i alla fall alla monster, vilket är asnice. Det, åh oh, det finns något grottaktigt där. Jag måste ta mig dit, jag måste se vad det är för någonting. Okej, okay, dags för ännu en grotta. Jag vet att det är mycket, mycket grottor, men herregud. Det är, det är Minecraft. Vad kan man göra förutom att hugga trä, döda zombies och vara i grottor? Det finns inte så mycket mer. Och bygga saker liksom, men det, det har vi gjort en hel del också så. Jag menar, låt oss utforska grottan Sandgrottan, det var länge sedan var det var en sandgrotta Slash stengrotta Det är bara vatten här också, det kändes inte bra Var det seriöst allt? Det är inte ens värt, inte ens värt att gå ner där? Vilken besvikelse, jag trodde det skulle vara en sån här riktig supergrotta Man gick in och fanns ju typ allting där, men okej, okay, tydligen inte Tydligen icke Okej, okay, det här stället verkar inte alls lovande Det är bara en massa träd där Nej, det finns inte så mycket mer att se egentligen. Det var ganska failat uppdrag där ändå. Jag tror mitt båtäventyr skulle bli bättre, men vad fan. Vi kan utforska lite mer här dock. Se om det finns något någonstans att gräva oss in. Vi behöver, skulle behöva lite mer kol, det börjar bli snålt med kol. För kol går ju verkligen åt hela tiden, det är ju helt sjukt. Vi kanske kan slå oss in en bit här och se vad vi kan hitta. Det är massa gravel här också. En massa sand, det var ju fan... Men jag vill bort från all sand, då kanske det blir, då kanske det blir bra eller något jag vet inte. Bort från all sand, vi kan gräva oss ner en bit också se vad som finns här under. Och vi har facklor med, vi, det är tur med. Alltså det gäller alltid med de faxlor, fa, Det gäller med de faxler, allihopa, väldigt viktigt. Nej, men facklor. Det tänker jag alltid på innan varje äventyr, ta med så här Allt som man kan behöva. Och nu tog jag med lite väl mycket, för nu är min inventor helt smockfull här. Har jag ens plats för, ja jag hade det. Varför har, man en, varför har man med en stege och tolv ben? Och en, nästan en trasig pilbåge Herregud, det är helt värdelöst Men vi hittar en hel del kol här, så det är bra En hel del kol Ge mig allt kol, så mycket som du tål Oh, iron också! Fantastiskt, det var inte helt värdelöst den här resan Hittar man iron så finns det annat också, oh jävlar det fanns ganska mycket, mycket iron här också fan. NIS? Nice. Det tar aldrig slut, det är Iron överallt. Åh, oh, dags för fackläger. Så. Ser, det fanns inget mer. Nu är det fullt inventering, FUCK! Okej, okay, vad ska jag kasta som inte behövs? Bucket kan ju vara bra att spara på. Dirt är helt värdelöst, jag vet inte varför jag är dirt. Flint är bra. Ruttet kött är också värdelöst. Kom igen! Ja upp! Jadå, allt iron! Hmm, tror vi ska ta det här kolet också. Eller ja, det fanns ju mycket mer här. Åh, oh, vi gräver oss ner! Mer facklor också, lika bra. Det är många som klagar på att jag använder för lite facklor, så jag ska försöka börja använda lite mer. Det kan bli lite mörkt på själva youtube, så att säga. Så jag ska börja använda lite mer facklor. Ska vi se. Bort allt det här, jag tror vi ska gräva oss lite mer ner. Se om vi kan... Jag vill gärna hitta diamant också, jag vet att jag tjatar väldigt mycket om det här, men jag vill gärna hitta det. Här. det skulle vara riktigt nice. Ner en bit, ner en bit. Fan, nu snålar vi inte på, nu går vi ner utav helvete va. Sådär. Bort allt det där ifall att, så. Sen gräver vi, fan jag gör bara här. Bra bit långt ner, nu jävlar ska vi se. Sen det låter inte vara lava under det här. Tänk om det är lava under allt det här. Det har jag också tänkt på så här. när man gräver ner. Man vet ju aldrig vad som är under. Tänk om det är någon sån här lava eller någon sån här monsterkammare eller någon sån där skit. Jag vill gärna inte dö av det. Här. Nu när jag lever 24 också. Jag kommer ju slå mitt rekord. Åh, oh, ett gammalt tågspår. Jag visste att det skulle gräva ner till någonting. Okej, okay, jag sätter nu ett litet sandbit där, så jag kommer ihåg. Facklor. Fan vad nice, jag älskar gruvorna, nu kan vi hitta diamant och, och dödliga zombies och allt det där men Diamant och kol är väl det jag vill ha och iron också såklart Sen allting annat vi hittar är bara ett plus, egentligen Tar allt det här kolet Så Inget mer, men vi får inte missa någonting Oh, massa vatten här också okej okay. Frågan om vi ska försöka gräva oss ner här är dock in... Jag ska se vad som finns på andra... Här har verkligen rasat ihop den här gruvan, undrar om det finns på andra sidan? Det är jag lite sugen på att kolla. Det lyser redan här, det känns inte... Vad är det som gör att det lyser här? Hallå? Vänta här satt det en fackla, okej, okay, men då, då är det själv, det var själv, min egna fackla liksom, man blir paranoid i de här grottorna. Guld, oh, guld är helt vä... Åh oh, shit, pommes Jag visste inte att du var här. Jag går härifrån nu och äter lite kött. Okej, okay, okej, okay. ta det lugnt, ta det lugnt, låt mig döda dig. Låt mig döda dig, så, perfekt. Fan nu har vi snålt med mat också, det här var inte bra, men vi hittade lite guld i alla fall. Och där har vi ännu mer kol, fantastiskt. Har jag varit här förut eller någonting? Fan, jag tycker det lyser, jag vet inte. Jag tror inte jag ska vara här förut, jag vet inte om jag... jag tror aldrig jag varit på det här stället. Här har en massa träd, jag tror vi inte går ner dit, vi... Vi följer kolet. Hallå fladdermus, läget? Vad fan tittar du på? Jag skiter i guldet när jag väl tänker efter. Min inventory är full och jag behöver inte ha guld direkt. Mm, vad kan jag kasta som inte... Vad fan har det här skiten för? Läder slänger vi också bort, fuck that. Så. Nej, kom igen. Förlora en träbit, är värt det. Sådär nu, har vi nog mer? Jo, vi hade mer iron. Pickax kommer på. Ta allt det här coola. Så i alla fall guld, Det borde betyda att vi är ganska nära på att få hitta diamant också. Var så nice. Jag gillar att min mun typ fastnar när jag skulle säga det, bara bum, bum, bum. Det är sånt som händer ibland, framförallt nu när man är så vaken som sagt Det tar ju en stund liksom Ja, jag fastnade nu, okej nu var Det var bara där, jag in Nu, nu är det problemet sen när man ska hitta ut, vad fan har jag varit här förut? Eller har jag bara gått i en cirkel igen? Jag har ingen, allting ser likadant ut typ med, så man har ingen aning direkt Okej, där, just det, där kommer jag ifrån ja där har vi en zombie, fantastiskt. Döde vid dig. Kom igen zombie! Äh, kom igen bitch! Dö! Dö! Yes. Nu behöver jag min nästa pickaxe. Av med en halvtrasig iron. Köp den. Se vi det finns mer för roliga grejer. Ooh, Är det flint eller? Och kol kanske. Oh, jävlar! What the fuck is this skit? Vad fan är det här? Det är typ kvicksand eller nåt Nej. Nej, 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 nej. Nej, jag måste bort härifrån. Nej. Vad fan är det här för kvicksand grej? Fuck. Nej. Nej. Bort mig er. Bort mig er för fan. Jag fastnade i ett spindelbo. Nej. Nej. Men fan. Vad är det för spindelbo? Alla mina grejer! Kol, cool, Iron... Fan! Åh, <laughs> oh, jag som var så nära på att slå mitt rekord! Nu är vi tillbaka på ruta ett här. Vad fan var det där? Var det ett spindelbo eller någonting? Och sen kvicksand eller något liknande. What the fuck? Jag hade ingen aning om vad det här kunde hända. Vi förlorade allt, perfekt. Jag vet inte riktigt vad vi har kvar för grejer nu, men det där var helt sjukt. Ja, tur att vi har lite kvar i alla fall, vi har ju ganska mycket på inventory och sånt, men fan! Att jag kunde förlora allt det där! Jag orkar inte mer. Allt det där! Ja, okej, okay. vi har ändå ganska bra grejer. Här har en enchanting boken här också. Herregud, ja det är sånt som händer helt enkelt. I alla fall, det var allt från Minecraft den här gången. Hoppas i alla fall ni gillade det, nu när vi failade med mitt lilla båtäventyr. Det var inte så jävla bra egentligen, alltså. Jag trodde det skulle bli bättre med att åka båt och liksom hitta bra ställen, men det enda som hände att vi dog av fucking spinnlar. Så i alla fall. jag hoppas ni att den här videon helt enkelt. Kommer komma med i Minecraft i framtiden, när jag väl känner för att köra igen. Vi kommer ta en stund nu efter det här, vad fan. Alltså jag är galen, jag blir galen! Jag som skulle slå mitt rekord. Så i alla fall. ni får ha det jättebra helt enkelt. Vi hörs imorgon igen. här då.